Kändes det på filter NL14, should I come there? Och idag till jag, som jag sa, det kommer köra lite, should I come there, lite straffläggning. Och jag har fortfarande inte en aning vilket lag vi kör, så vi slumpar helt enkelt, vi klickar. Det där, det blir St. Louis Blues. Ska vi se vilket lag han tänkte då, Fly. Hey, heil. Vet fan som hans namn heter. Tänkte han ta New York Rangers. Och här har vi en Patrick Berglund, gått neråt dåligt där. Beckes lägger han är ju ganska sniper. Han är inte så himla sniper fast han är 90, men är stenen. Och han får lägga, det där blir bra, har han för goalie? Halak King. Ja, men det där kör vi på då. Ja, som jag sa så blir det nu lite edlig straffläggning och kom upp lite mycket NHL också på min kanal senaste tiden också. Det är väl som jag sa i förra videon eller när det var där, väl att jag kör det mest just nu. Jag tycker det är roligast liksom, det är då jag kommer ladda upp det och jag har ju fått också massa kommentarer typ när kommer nästa karriärläge och där. Men jag tror att det kanske kommer imorgon, jag vet inte riktigt. Men problemet är med att karriärläge, jag vet inte riktigt, jag är på NHL, eller vad säger FIFA 13, då liksom spelade jag karriärläge hela tiden. Ja men det var det där för straff då. Hela tiden körde jag karriärläge liksom på FIFA 13 liksom. Det var det jag körde liksom. Jag körde alltid med team, visst det körde jag väl också, men det var mest karriärläge helt enkelt. Och det är liksom det jag gillade, men nu på FIFA 14 tycker jag att karriärläge är ganska helt värdelöst om jag ska säga faktiskt. Känner att de har förstört det. Ja men du! Vilken räddning där då. Jag känner faktiskt att det är jäkligt mycket tråkigt liksom. Jag känner att det inte är alls lika roligt än vad det var förra året, kan jag ju verkligen. Ja men du! Här fejla. Men det är väl därför att det kommer inte upp lika mycket karriärläge och Dortmund karriärläge och sånt där. För liksom, jag tycker det inte är så himla kul och när jag tycker det inte är så himla kul då kommer jag liksom inte ladda upp det lika mycket heller. För det har typ varit en vecka nu sedan jag laddade upp det senast och då. Alltså fy fan. Egentligen skulle jag bara skjuta i det andra hörnet men jag pallar inte. Men det är väl så det är liksom, när jag tycker det inte är så himla kul då liksom kommer jag inte ladda upp det heller direkt. Det är väl typ så det är. Wow! Det är väl så det är, därför att det kommer upp nu liksom, för jag tycker de har förstört karriärläge lite liksom, det här med det här scoutningen och allting. Jag tyckte det var asbra liksom innan FIFA 14 kom ut, jag tyckte det lät asbra, jag var hur taggad som helst på, jag tyckte det var ascoolt verkar det vara, men jag vet inte fan alltså, men jag tycker det, alltså! Fan, nästa gång ska jag bara trycka upp den i kryss alltså. Men ja, när jag väl börjar spela liksom känner jag att det är fan inte lika roligt känner jag. Vem tror grabben att han är egentligen? Det är väl därför det inte kommer upp så mycket för liksom, jag tycker det inte är så himla kul att spela karriärläge faktiskt. Men det kommer väl säkert när alltid med Team Live kommer där och massa sånt här, men vet du fasen, Alexander Sten, nu gäller det. Ja, ohohoho. Det var inte långt ifrån att den där gick åt helvete alltså. Ja, det var lite tur. Bara lite tur. Men det är väl helt enkelt så det är. Men jag har funderat på att göra ett GM-mode på NHL istället. Det är väl som karriärläge fast på NHL kan man säga. Att man tar liksom ett NHL-lag och så kör man. Vi kan säga att det heter liksom karriärläge fast det heter GM. BGM heter det på NHL. Men det har jag funderat på att göra liksom. Jag vet inte riktigt hur ni känner om det. För det var någon kommentar om det i alla fall. Och det, jag börjar spela det ganska mycket. Jag tycker det är ganska kul. Men det beror på om ni tittar ni på 2BC Superbman. Om ni vet vad han är, vem det är. Johnny Superbman, annars heter han väl typ. Annars heter han, hans kanal heter typ 2BC eller något sådär. Men om ni kollar på han gör GM Connect eller såhär karriärläge by Noel. Men han simulerar hela tiden och det är också så jag spelar också liksom. Jag simulerar hela säsongen. Det enda liksom jag är liksom, jag vill vara liksom tränaren för laget kan man ju säga att jag är. Jag liksom spelar inte matcherna men jag tränar liksom. Det är så jag vill. Men jag undrar om ni skulle tycka om det. Om jag bara simulerar liksom. Jag pratar ju om det hela tiden. Liksom kommer vara helt live och allt sånt där. Och jag ändrar liksom femmorna och allt sånt där kommer det vara. Men jag kommer inte spela en enda match. Jag kommer liksom simulera och försöka ha ihop det bästa laget man kan ha med den truppen jag har liksom. Det är så jag tänkte köra lite GM.
om ni skulle gilla det helt enkelt. Men ni får gärna kommentera hur, vad ni tycker om den idén, om ni vill se en GM, BGM helt enkelt. Men ni får gärna kommentera vad ni tycker om det och om ni skulle vilja se det. För det kommer jag nog börja spela. Eller jag spelar det ganska mycket nu också, så ni får gärna kommentera det bara. Men det börjar nog bli slut på videon. Lämna gärna en like om ni skulle tycka om den idén att jag gör ett BGM eller karriärläge liksom på NHL. Det hade varit lite schysst av er, så lämna gärna en like, kommentera och allting. Prenumerera på min kanal, så hej då!